Välkommen! Jag heter Annika Eljeskog och jag bor på heltid här i min husbil Lilla Fina. I den här filmen, videon, så ska vi ta och titta tillbaka på några dagar förra veckan. Så det blir som en vanlig vlogg. Och som vanligt, alltså att leva i husbil, så är det ju inte bara en dans på röda rosor eller ett raksträck. Man kan väl säga att temat för dagens video är flexibilitet. Man måste vara flexibel när man bor i husbil. Välkomna! Här sitter jag och tänker. Jag har ju löst det så himla bra att jag kunde få stå hos en kompis när jag är ledig och jag behöver ladda mina batterier. Och jag hade jobbat i 3 dagar, kom hit igår kväll, så tänkte jag nu måste jag ladda. Jag springer och kollar på min mätare hela tiden. Och för att jag har lärt mig nu att det får inte gå under, vad var det, 11,6 eller någonting på min mätare på batterierna. Och så kom jag hit, tänkte jag att 3 dagar har jag jobbat och då har jag ju stått utan el. Och så kom jag hit igår kväll då, som sagt, och satt in allting. Och så såg jag hur det blinkade till i mitt bredband, för jag satt ju allt på laddning då. Och så började jag titta, den laddar inte. Och så kollade jag runt och såg att kylskåpet hade slocknat. Den här lilla orangea pluppen hade slocknat, så att jag tänkte, nej, har säkringen gått i det här elskåpet igen? Började krångla med elcentralen, så kan det hända att jag måste byta den, att när säkringarna går där. Så jag bara tänkte, nej. Det höll en vecka bara. Så att jag... Ja, det var så kolsvart ute och jag kunde inte ut och kolla säkringen eller någonting. Så jag bara satte på gasolen igen. Jag hade det. Så att jag inte skulle frysa i alla fall. Och så på morgonen idag så gick jag ut här och pratade med min kompis. Då såg jag att det blinkade en lampa på deras hus. Där uthuset där jag tar strömmen ifrån. Och så började vi prata och då visade det sig att de har under hösten nu när jag har stått här sen det blir kallare ute haft problem med att deras stora säkringar inne i huset går. Så när deras värmepump, för de har direktverkande el, när det börjar gå och sätter igång för att det värmer huset, då hade de haft jätteproblem med de här stora säkringarna. Så de gick. Så att det var, alltså deras hus är... klarade inte att jag stoppar i kontakten. Och då blev jag först jätteglad, för att då är det ju inget fel i Lilla Fina. Men det har ju ändå ställt till det, för det var så himla bekvämt för mig att stå så här. Man måste ha plan B, plan B, plan B hela tiden. Det är väl det som är lilla mäcket när man bor heltid i husbil.
Så nu sitter jag här, dricker lite kaffe, funderar. Hur löser jag det här nu då? För det är ju det här att man måste ladda upp batterierna ibland. Jag måste hitta en lösning. För nu är det ju nollgradigt och minusgradigt på nätterna. Och jag märker att det går jättemycket mer gasol. Jag är fortfarande inte så där så att jag kan säga att en gasolflaska räcker i 3 dagar eller 5 dagar eller någonting. För att jag växlar ju hela tiden mellan gasol och el, så att det är svårt. Men jag märker att det går fortare i alla fall. För jag vågar ju inte lämna husbilen på dagarna när det är runt nollan. Jag kanske är överdrivet försiktig. Men jag sänker ju värmen. Så att det brukar vara ungefär 12 grader i husbilen när jag har jobbat en hel dag. Jag är jätterädd för det här att det ska frysa i mina system, vatten, i vattenlås och annat. Så att det går med gasol. Det är alltså dyrare att bo i husbilen på vintern. Och det visste jag ju, självklart. Så just nu så är jag lite så här, vad gör jag? Vad ska jag ta vägen? Men problem är till för att lösas. Så att jag kommer säkert på en lösning under dagen. En förvirrad liten konversation här med vad ska jag ta vägen när jag inte kan stå. Det var så himla bekvämt att stå hos min kompis här. Min kollega som har erbjudit sig. Och en jättefin plats här. Jag står ju liksom som i skogen fast jag är mitt i ett villaområde. Det var ju perfekt. Men nu funkar inte det. För att ladda batteri. Så att vi får väl se vad den här dagen tar vägen. Jag ska säkert hitta en lösning. Men vad jag ville sagt med den här lilla snacket här är att man måste vara flexibel för att bo i en husbil. Man måste ha många alternativa planer. Och det är jag jättebra på. Så att det kommer att lösa sig. God morgon. Det är tidig morgon. Fredag. Och jag har stått hela natten här nu på campingplats. Andra gången jag står på camping. Jag hamnade ju här uppe för att jag var tvungen att ladda batterierna. Och kom ihåg då att det finns en camping här uppe på Billingen. Och när jag körde upp igår så var det ju... Jag märkte att det är högt upp här. För det var lite vinterlandskap. Och så körde jag in här. Hittade den här platsen. Och så av någon... Alltså instinkt. Jag kan inte hitta något bättre ord. Så tänkte jag... Det var lite nedför... Eller liksom sluttande plats. Så tänkte jag att nej, jag backar inte in så som de säger att man ska göra. För att jag har ju framljusdrift. Och alltså, jag visste inte att det skulle börja snöa. En annan grej som jag gjorde igår som jag aldrig har gjort innan heller. Det var att jag... Vänta, ska vi se om jag kan visa det. Jag hängde upp min elsladd. Ser ni att den hänger i luften där? Det ser ut som den ligger på marken, men den hänger. Jag drog några varv runt backspegeln och hängde upp den så att inte skarven skulle ligga på marken. Och då var det ju inte så snöigt, men nu har det ju snöat, ser ni? Det är ju 10-15 centimeter som har kommit här. I alla fall ser det ut så på de här lekplatsen. Det är ju väldigt vackert. Men jag är faktiskt lite glad att jag är ledig idag. Så att jag tänker stanna här nu och sitta här och se vad som... Dels om de börjar skotta, framförallt på stora vägen här ute, för att backen upp till denna campingen är sån här.
Och nu ska jag ner för, men det är ju inte mycket roligare att åka ner om det är massa snö och man halkar runt där. Så nu är jag glad att jag sitter här på, jag har det varmt och gott och mat har jag, allting. Och jag behöver sitta och jobba så att jag har full sysselsättning. Så jag sitter lugnt i båten som man brukar säga. Jag sitter lugnt på hjulen i lilla fina och inväntar hur den här dagen kommer bli. Men det var väldigt vackert att få börja dra upp de här rullgardinerna och se detta vackra. Det börjar ju snöa redan igår kväll. Och då sprang jag ut alldeles överlig för det blev så ljust. Titta här. Det är ju väldigt, väldigt vackert, även om det är gråmulet. Men lite stressande är det, det jag inte fått på mig när dubbdäck. Nu är klockan 1:30 på eftermiddagen, jag har väntat hela dagen. Men jag känner att det börjar bli, alltså det är lite duggigt i luften nu. Titta! Första vinterbilderna. Men det här är jag väldigt stolt över. Ser ni? Va? Alltså, jag har en intuition, en magkänsla som jag är rätt stolt över. Titta, första gången någonsin jag hänger upp min sladd. För att jag inte vill ha den där. Där. Det var ju väldigt smart gjort utav mig. Det är verkligen dubbla känslor. Jag tycker det är väldigt mysigt med snön och det blir ljusare. Det gillar jag ju. Men jag har ju inga dubbdäck. Så jag är inte riktigt jublande. Det är ju inte jättemycket snö att ta sig igenom så det ska nog gå bra. Men gud vad glad jag är också att jag backade in, eller körde in igår. Så nu kan jag backa ut härifrån. 220 kronor för el i ett dygn här. Det är ju nästan vad, alltså 279,89 betalar jag ju för en flaska gasol som räcker i flera dagar. Så det är ju inte lönt att stå så här jättemycket. För det är ju bättre att köpa gasol ändå. Men det är ju de där eländes batterierna som måste laddas ibland. Men nu är det laddat. Så nu klarar jag mig i flera dagar. 3-4 dagar. Nu får ni hålla tummarna för mig att jag tar mig ner för backarna här i Billingen. Det känns väl lite sisådär. Det är världens dimma. Titta. Klockan är 2:45. Och det är 1 grad ute så det är väl töigt. Nu håller jag tummarna att det är inte massa snö på vägen här. Ibland är det så att man önskar sig lite mindre spänning i vardagen. Och jag längtar efter dubbdäck. Nu är jag väldigt, väldigt glad att jag tog beslutet att köpa dubbdäck fast det kostar 10 000 kronor. Men det här känns inte så kul. Men titta där! Den vägen ser väl fin ut. Alltså det är världens starkaste stråklastare där och de syns knappt. Men nu håller vi tummarna och så ska jag släppa mobilen och så ska jag ta mig ner för backarna här. Jag kom ner från backen.
på bildningen. Även om måste erkänna att jag hade lite pulspåslag. Det var säkert inga problem. Men alltså 3,5 ton är ju en del ifall att man börjar då glida. Nu har jag i alla fall, klockan är 4. Det är fredag och jag har tagit mig till Skara för att klockan 7 i morgon bitti ska jag börja jobba. Och så har jag tänkt hela dagen, vad ska jag ta vägen, vad ska jag ta vägen? Men det är ju, alltså är det inte dimma så är det nu duggregnare. Det är ju inte jättekul. Så jag bestämde för, jag åker till Skara. Ställer mig på den här fantastiska parkeringen vid museet. Här är lugnt och fint. Jag har 5 minuter till jobbet i morgon bitti. Jag börjar som sagt vara tidigt. Så jag bara bestämmer mig för att stanna här och mysa i lilla fina som står fint under en gatlykta där. Det får vara så här i vinter helt enkelt. Det är ju ingen vits med att ge sig ut och fastna i någon lera eller snömodd för att knalla ut i naturen. Nej, det får bli stan och det får bli parkeringar i stan på det här viset. Men det är otroligt vackert här i alla fall. Där står hon och där bak ser ni domkyrkan. Och här är en rolig lekplats och bakom där är museet, det gamla, och ännu mer bakom så är det nya museet. Och bak i den mörka skogen där så är Fornbyn. Så har ni inte varit i Skara så rekommenderar jag ett besök hit. Där har de byggt upp massa gamla hus och grejer. Ja. Nu tar jag och lämnar det här duggregnet och går in. Det är lördag kväll. Klockan är 7:30. Jag har jobbat sedan 7 i morse och slutade 7. Så 7:19. Så här sitter jag och övar på tacksamhet. Tacksam att det snart kommer bli varmt. Alltså det skulle vara 5 plusgrader idag. Så då tänkte jag, jag stänger av värmen. Det behöver inte stå och dra gasol hela dagen. Och vid 5:30 gick jag ut och satt på värmen. Trodde jag. Så när jag kom här strax 7:15 eller någonting så tänkte jag, vad har hänt? Och jag tog ingen röd lampa, det brukar lysa röd lampa när gasolen har tagit slut. Så tittade jag på vredet, när alla de här prickarna jag har man ska fylla i. Jag hade satt på gasolen men inte putt upp den där spaken som med värmen. Så nu är jag på att känna tacksamhet. Jag är tacksam för att jag vet att det snart blir varmt. Jag kan snart ta mig halsduk och tjockare tröja. Det var 8 grader i bilen när jag kom. I mitt hem. Jag känner mig tacksam för att jag har mitt värmekrus. Att det håller jag på att värma vattnet till nu. Även om jag inte ska gå och lägga mig än så värmer jag sakta upp olika etapper i sängen. För jag gillar inte iskalla lakan. Och jag känner tacksamhet att jag har 5 meter att gå till jobbet imorgon bitti när jag börjar jobba igen. Ytterligare 12 timmar imorgon. Då är det skönt att slippa och dra iväg härifrån. Och jag har lite sovmorgon till imorgon för att jag jobbar 10:22 imorgon. Så det är skönt. Nu har jag laddat min dator, jag har laddat allt. Så nu ska jag vänta till att vattnet kokar på värmekruset så att jag kan stoppa upp det. Jag ska göra mig lite glögg, varm god glögg, lättvinsglögg. Och så ska jag lägga mig och titta på någon mysig julfilm tror jag. Och bara slappna av, för jag är trött efter mina
12 timmar på jobbet. Men det är bra det här med tacksamhet. Det är mycket lättare istället för att sitta här och vara sur för att jag på mig själv för att jag glömt att pilla på de där knapparna. Så försöker jag vända på det och tänka, ja Annika, jag lär mig något nytt. Nästa gång kommer jag inte glömma de där knapparna. Och det är skönt att känna tacksamhet.